Vad fan gör du? Jag ska ut ikväll, jag har fått hugg. Okej, okay, på den här appen eller? Absolut, tredje gången den här veckan. Ja. Nice då. Men vad fan brukar du liksom... Man fixar benen? Ja. Du behöver verkligen komma in i matchen, man. Ja, vad fan, jag är ju normal, det är du som är fucking weird man. Vadå weird? Är det konstigt att fixa benen eller driver du? Du är helt vilsen alltså. Benen blir lena. Musklerna ser mycket större ut och finare ut. Och plus att alla brudarna gillar det. Även fast de kanske inte vill erkänna det alltid. Och plus, vem fan vill se ut som en jävla fågelspindel? Nej, folk som inte är gay kanske. I så fall så är alla som får ligga på nätet bögar. Speciellt de som får ligga med brudar. Kolla på människor som lägger upp bilder på nätet. Det finns inte en enda människa som inte tänker på det när de lägger upp en bild med lite hud. Att se till att den här lilla biten med hud är len som en liten särlunge. Och glöm bara inte bort att använda epilator. Vadå epilator? Vad fan är det? Typ rullator för epileptiker eller? Alltså din humor. Nej, det är en hårborttagningsmaskin. Det är mycket bättre än att raka eller vaxa. Men det vet väl du? Du har ju kört den i pannan, säger jag. Jag visste att du skulle komma något fucking ruttet från din mun alltså. Oh, förlåt. Vad gör du? Jag rakar benen. Vadå? Det får man väl göra? Ja, ja, ja. Alla killar gör det nu för tiden. Det är sjukt vanligt. Kom igen, mamma. Det är så man gör. Egentligen ska man ha sån här... Hårborttagningsmaskin av något slag. Jag vet, har vi en sån, eller? Ja, men Gugge har kört sönder den.